Ja, vi börjar helgen här med ITF 18-åringar, både flickor och pojkar. Jag tycker ungdomarna sköt sig bra, de förstod väderleken. Det var ju, vi kan säga så här, 95% inomhus. Så jag får tacka allihopa, många har varit här långt förut också som förstår vad det innebär, va? Det var ingen roligt väder. Det har varit kallt på morgnarna, det var väl hagel igår, 7 grader på morgonen och här i lördags var det 8. Och idag är det väl lite varmare faktiskt, nu sitter solen fram, vi har haft 2 skurar här i morse. Vi är lite försenade med vissa måndagar här, spelar väl några spelar inomhus här. Lindholm, Kjellberg, Lindholm, bana 1, inomhus. Pojkar 18, KRM då, ITF:en kommer börja här 11:15. Vi får se, väderleken den här veckan är kanske okej, måndag, tisdag, onsdag. Ser inte så roligt ut när 14-åringar drar igång på torsdagen. Vi får hoppas att vindarna får bort det där. Så att, det känns bra, det är lite stressigt så här i början. Man vill ju alltid göra bra ifrån sig och liksom se till så att alla spelare får spela så mycket som ute som möjligt. Men ibland går det inte, då får man acceptera det. Och så får vi se vad som händer här nu framöver. Men det känns roligt att vi har ITF:en här nu, är det andra året va? Och ja, känns bra. Vi kommer ha otroligt tuff nästa vecka. Där vi har bokat Skummeslöv också, måndag, tisdag, onsdag, torsdag, 16-åringarna och 12-åringarna går igång. Det är så, vi kommer ha väldigt mycket matcher. Och regnar det, då är det jobbigt. Men kul med utmaningar. Kul med utmaningar, det är som allt annat i livet. Man har utmaningar, man tar lite då och då. Men jag tror det brukar lösa sig, bara alla förstår situationen. Man kan inte göra så mycket, men det är bara hoppas på bra väder, då brukar det lösa sig.